om du vill investera pengar i aktier så måste du antagligen gå via din bank eller någon annan som förmedlar aktier. Men aktierna samlas här på Helsingforsbörsen. Här finns också fonder och andra slags värdepapper. Men om vi håller oss till aktier så samlas alla börsnoterade bolag här och du kan jämföra dem och deras aktiers värde. Alla aktiebolag är inte börsnoterade bolag. Oftast börjar ju ett aktiebolag som ett litet bolag som ägs kanske inom en familj eller av en eller några få personer. Bolag börsnoteras för att få mera pengar. På börsen kan de sälja många aktier till många människor. Och det här betyder förstås mera pengar till företagen. På börsen ser du vad aktierna är värda per styck, alltså vad en aktie är värd. Och här ser du sista priset. Aktierna går förstås upp i värde och ner i värde beroende på olika faktorer. Och idén är att köpa aktierna när de är billiga och sälja dem när de är dyra. Här på börsen ser du också om aktierna gått upp i värde och hur mycket i procent. Eller om aktierna gått ner i värde och hur många procent det gått ner i värde.